På det vita, det kanske, på det vita bordet brukar det bli ganska bra kontrast och ljus. Då tar Om jag vi ska fota något så brukar jag göra det däremot. Det. För jag märker, min upplevelse i alla fall, att när jag fotar någonting på det här så blir det blir ofta bara gult och så smälter det liksom ihop. Ja, då tog du med färg va? Det här blir bra. Ja. Det här blir perfekt. Skulle du vilja ha kaffe eller något? Gärna. Mm. Svart eller? Gärna svart. Mm. Läckertvis. Har du provat att fota med sånt här någon gång? Med polaroidkameran? Mm. Det var nog i England. Såhär, jag fick ta någon bild. Ja. Inte min kamera, utan de fick ju låna från skolan. De hade en sån... Jag tror den fotoutbildningen var väldigt bra. Det var en sån... Jag vet inte om de var sponsrade eller hade något samarbete med Hasselblad. Okay. Ja. Nej, jag hade många kompisar som pluggade foto. När jag pluggade... När jag läste Applied and Decorative Arts efter det. Mm. Jag ska vika ner dem som är... Här är det rätt knöligt liksom. Där är min Instagram-plats. Där brukar jag alltid stå. Det är den där vita ytan jag kan fota mot. Det är det lilla bordet. Så det är det som får begränsa mig. Jag tycker det fina med polaroidfoton är att visst, man har bara en chans, men det är mer förlåtande om det blir fel i mina ögon, om inte allt blir perfekt, än att när man tar 300 bilder i en studio och så ska man så här välja ut den som blev bra. Ja. Det är lättare att acceptera om något inte blir bra. Precis, den i det formatet. Du ser ju här vilken karaktär den har, till skillnad från den här originella polaroidfilmen som kom ut där, de här vita sakerna här och de här sprickorna var inte så... Vad är det som gör att det blir så här? Det är kemikalien som inte når ut hela vägen ut där. Som inte flyter med. Ska vi se. Det finns två roller här. Mm. Så där filmen ska gå rakt igenom. Och ibland blir det så här helt enkelt. Beroende på... Ibland finns det där, ibland inte. Vissa uppskattar det väldigt mycket, vissa bryr sig inte om det. Men det är även med allt det här, den här karaktären som finns. Ljuset ser väldigt annorlunda ut på dig än vad det är på den här mannen här. Mm. Det är mer kontraster på den mannen. Så man vet aldrig. Nej. Det är jag tycker det är häftigt när man lyckas få så att det är ljus. Det är ganska svårt att ljussätta, är det inte det? Ingen studio. Mm. Vi försökte göra det ganska nyligen när jag jobbade med fotograf, ljussätta. Inne halvan av ansiktet. Och får den andra vara ganska mörk. Mm. För jag får inte, vad jag upplever är att jag får inte så mycket pondus. Mm. Jag har inte de här liksom starka hårda dragen. Mm. Så fota mig till min hemsida nu. Mm. För att jag ska försöka se liksom professionell och trovärdig ut. Då blir det ofta så att jag ser ut som ett en liten tonåring. En del ljussättningar så blir det bara liksom runt. Och allt blir ljust och väldigt gulligt. Mm. Så vi håller på att kämpa jättemycket och försöka hitta en vinkel och porträttera mig så att det såg lite, så att det fick lite mer karaktär. Ja. Tror den är... Det är kortet för dig, det blev jättefint. Ja. Jag gillar också. Jag ska visa dig vad resultatet blev. Mm. Så, det kom jag fram till slut. Annars blev det väldigt... Vad är det ovanför? Är det bara en lampa rakt ner på dem? Ja, som han tog med i bilden. Så att den blev liksom... Så framifrån blev det en helt annan sak. Det blev bara så mjukt och gulligt. Är du nöjd med det? Ja, bra. Jag tror den kan bli bra. Det är svårt att säga så här, blir jag nöjd? Ja. Nej, jag hade gärna velat på något sätt försöka så här, ljussätta så att man fick väldigt starka drag. Vissa kvinnor som porträtteras inom vår bransch blir sådana maktfoton. Det blir så här starka drag. Och istället blir det lite så här... Jag försökte ändå så här... Med starka drag.
Man får ändra på ljuset lite grann underifrån. Ja. Nej, men vi laborerade en hel dag. Det var jätteroligt att vara med, men det är svårt också att försöka vara inne och styra utan att veta hur man ska göra. Fick du lära dig en massa om ljussättning just då? Nej, men det som är bra med mig ibland tror jag är att jag vet inte hur man gör. Så därför kommer jag på jättekonstiga lösningar och så funkar det. Det är så jag gör när det gäller liksom kodning av en hemsida. Mm. Jag kan på något sätt lista ut hur man skulle kunna lösa det. Sen kan du förstå så här, men du kanske är den koden som behövs. Jag kan räkna och skissa och tänka liksom borde vara rimligt att strukturer. Ja. Så i studion så här, men vad händer om vi gör så här? Vi skulle kunna testa, kan vi testa det här en gång? Och då hittade han något ljus han har letat efter att försöka fånga. Som man har sett att andra har gjort och tänkt så här, det här ljuset skulle jag vilja hitta. Precis då hände det, så han blev alltså här, så jag kanske inte lärde mig så mycket, men jag brukar experimentera. Gillar ni färg och så också? Alltså, är det här färgen är väldigt sparsam här. Ja. Vi, vad har ni förhållandevis till färg och sånt här? Vi gillar färg. Det gör vi. Eller jag gillar färg. Jag hade jättegärna haft ett hem som inte hade vita väggar. Och då ska det inte vara liksom den här mastiga färgen på väggarna. Men liksom att våga att inte ha vitt. Liksom. Mm. Våga vägra vitt, ja, precis. Oh. Men det är svårt ibland, just för att det är så mycket som vi ändrar på hela tiden. Liksom. Så hade man vetat hur det skulle se ut så skulle man kunna anpassa väggarna till vad det kommer vara där inne i. Liksom. Mm. Så, men nu till exempel har vi köpt en rottingfåtölj som blir en så här beige-gul historia liksom, och den kanske inte funkar med den här soffan och så, det kromade bordet och så här. Det, ja. Men där är du väldigt bra, du är väldigt mjuk, men alltså jag hela tiden strävar efter en så här stark kontrast, svart och vitt och allt där, liksom, hela gråskalan har varit det som jag gillat, för att jag tycker det inte finns så mycket annat som är så fint som när det är någonting som är, när det blir en väldigt skarp kontrast. Mm. Om det är svart vägg med liksom någonting vitt emot, eller tvärtom. Mm. Jag gillar när det verkligen bryter av. Jag tycker det är jättefint hemma till exempel hos Johan och Dävar, för de har så mycket lekfullhet och så mycket färg. Men alltså jag egentligen skulle bygga upp, på samma sätt som man bygger upp liksom en grafisk form, vill jag bygga upp mitt hem och bara så här, men raka linjer och hårdhet. Hela den här. Mm. Byttet här. Sen är det färg. Det är där vi har vågat färg. Precis. De tre första lådorna, de tre nedersta tycker jag bäst om. De tre nedersta tycker du bäst om? Ja. Och du gillar allt det över här. Ja, precis. Jo. Sen den stereon, det är en av mina absoluta favoritsaker. Och den här Niklas var på väg att slänga ut flera gånger, men det är liksom, det här är identitet för mig. Bara liksom knapparna och reglagen, sen att det finns en så här, en lönnlucka här, där det ligger en gammal mikrofon som ser ut så här. Den går inte att använda, men det är bara så här tillbehören, det gör att jag blir alldeles, som att det är här man stoppar i hörlurar när man ska lyssna på dem. Mm. Det här gör mig lyrisk och sen när den lyser, jag vet inte om jag vågar starta den här. Jag kan språka en hel del. Jag gillar det, att kunna vrida på rattarna och den här tyvärr har gått sönder, men den funkar inte heller, men det spelar ingen roll för mig. Och vad är det här P1, P2? Det är radiostationen. Ja, men det går att liksom finjustera dem där och så. Ja, coolt. Mm. Den funkar ju fortfarande, även fast den är väldigt, väldigt gammal. Så, ja. Jag tycker det är fint. Och sen LP-spelen också tycker jag. Den tillhörde samma... Nej, den här är min pappas gamla. Den köpte jag på en loppis när jag flyttade till Kalmar, för jag kände att jag måste ha radio. Mm. Det var svårt att leva utan det och då fanns det inga smartphones. Att det är en kompass där som man kan rikta upp hur den står. Mm. Och sen så mönstret här under tycker jag är så fint. Mm. På liksom tallriken. Just detaljerna, hela det hålperforerade mönstret på ratten där.
lonkan och vet, fortfarande det svarta och vita men ganska matta. Mm. Det är väl det som är min grej. Och så, alltså, mm. Kanske det är därför jag tycker om den så mycket. För att den är matt. Den är väldigt len. Liksom. Ja. Det är en sån skön relation till just svart och vitt. Man kan lära sig mycket om det. Jag ser inte alls det på det. Men jag förstår när du förklarar det. På det sättet. Det märks, alltså nu när jag tänker på det på ett annat sätt så märker jag vilka saker som är mina till exempel. Mm. Den här boken är min. Mm. Det här är Niklas. Mm. Sen någonstans där mitt emellan så möts vi. Men det är vissa saker, till exempel den här tidningen. Mm. Det är en sån sak som vi, där vi möts mitt i. Mm. Där det både är det strikta svarta som, mm. men extremt, alltså vi kan bli väldigt inspirerade av såna här hemreportage. Mm. På ett sätt som vi skulle aldrig bo så här, mm. men vi kan bli inspirerade av den sortens levande liksom. Mm. Här är en som har vågat ha icke-vitt på väggarna. Jo, fast lite fusk när det är ljusgrått. För det hade jag också kunnat tänka mig. Det hade vi i sovrummet först. Ja. Men jag gillar när det är så här, när det är uttänkt. För den här hyllan ritade jag för att det fanns ingen annan möbel där det gick att få plats med de mm. två bredvid varandra. Mm. Utan för då är det ofta en pinne. Mm. Eller liksom något av mm. något slag i mitten. Och sen att högtalarna, den hörseln och de två pärmarna mm. där nere på nedersta delen. Mm. Det liksom fyller ut hela det utrymmet. Mm. Här har vi ju en gubbe, den visste inte jag att det var med i den här tidningen. Som vi båda ser mycket upp till. Både i filmmässigt men också så här, känsla och interiörmässigt. Wes Anderson. Mm. Filmskaparen. Mm, mm. Som alltid ser till att allt är centrerat och liksidigt. Ja. Symmetriskt. Som sådana, alltså han, när han i hans filmer är det ofta mm. väldigt centrerat. Det där tror jag till och med från en bara bonusklipp. Natalie Portman är med i den filmen fast hon är aldrig med i bild. Förutom i bonusscenerna. Mm. Men det är ju någon som jag tycker har väldigt bra känsla för. Han har bestämt sig. Ja. Det gillar jag. Och det är färgsättning och det är allt liksom som är extremt. Men ingenting är slumpartat liksom. Mm. Jag hade inte sett att det var med i den här. Nej. Sen ska jag läsa det här. Vi unnar oss inte tiden att läsa, men vi måste se till att köpa dem innan de försvinner. För ofta är det så att man får jaga en del tidningar. Mm. Som är inte de kanske köper in så många utav. Nej. Jag försökte köpa en som heter Foam. FOAM från, mm. jag tror jag vet inte om det är Holland eller sånt där, de har slutat ta in det. Det är ett foto design och lite sånt. Okay. Inte för att jag kan någonting om, men jag gillar liksom bläddra och verkligen mm. läsa det. Mm. Och sen kan jag bara stoppa den. Ja, men man sparar dem ofta. Mm. Man slänger dem, det är inte som en dagstidning. Nej. Man lägger det på hög sen och bara går och slänger ut. Mm, de har fina, ja. Det fick inte riktigt plats där, men jag tänker att nästa lägenhet, då ska de kunna ligga och få kunna så att man dem. Ser dem. Ja, oh ja. Ja. Det är det jag tycker är så fint, att det står inte ens någonting på kanten. Ofta gör det på tidningen. Mm. De har skippat det helt och bara satt ett mönster där. Den är typsnitten lite svår och så tycker jag. Det är ganska svårt att läsa den här tidningen ibland när de har... Vad är det som är svårt? Det är inga klackar på bokstäverna, så att man får inte de här... Mm-hmm. raderna där mm. man lätt kan. Mm. Men ibland blir det rätt svårt att läsa den texten som jag tycker. Jag gillar formatet överlag. Ja. Det är inte för stort. Jag tycker det är perfekt. Mm. Är det ditt så jättecentrerat? Men det får vara. Jo, men apropå det där med centrering, jag gillar det verkligen. Det fanns en regissör, filmregissör som gillar precis tvärtom om det. Och har lyckats med det tydligen väldigt bra. Tack så mycket. Kokar du kaffe? Ja, jag gjorde det. Ah. Nej, men jag tänkte så här, vi har två kaffemaskiner, men ofta blir det så att vi sätter på en kastrull på spisen ändå. Men ena kaffemaskinen vågar vi inte använda. Nej.
Nej, den håller på att restaureras. Ja. Mm. Javier Dolan, har ni sett den filmen? Nej. Nej, jag tror inte. Jag är kanadensisk, tror jag, kubäckare. Okay. Ja, Davo kan ta upp det sen. Väldigt bra. Alltså, fin, han påminner lite om Wes Anderson. Mm-hmm. Men om du tar bort den centrering. Okej. Okay. Mm-hmm. Ja. Det är liksom sagor. Ja, precis. Och liksom, dokumentäriga. Kan vara på den här sidan och lite mer utrymme här, lite mer luft på andra sidan. Liksom. Ja. Javier Dolan. Dolan. D-O-L-A-N. Jag är nog en sån fackidiot, för jag kan bara det som jag ja. Gör eller jobbar med. Och sen när det gäller alla andra områden så vet jag nästan ingenting. Det är därför jag tycker det är så intressant att umgås med människor som är så olik mig som möjligt. För att då får jag helt nya liksom, sätt att se på saker. Mm. Jag har inte tänkt på svart på det sättet som du förklarade. Nej. Jag kan inte säga så här, min favoritfärg var blå när jag växte upp. Allt var blått, skrivbord, väggar, överkast. Jag valde blått jämnt. Blått, blått, blått. Och sen så när jag flyttade hemifrån. Alla nyanser är blått. Men ganska mycket ljusare blått var det. Hur länge har du gjort svart då? Det måste ha varit så jag flyttade hemifrån. Någonstans så började jag komma. Ja, wow, tills man ser min garderob som är helt nästan bara kolsvart. Nej, men du har börjat bryta upp den. Ja, när jag träffar dig så är jag så här. Det här är liksom när jag är hemma och är väldigt ledig. Och det är blått. Ja, det är visserligen blått. Det är rätt, jag har inte tänkt på det. Men så här, då kan det bli så här. Annars är det väldigt, väldigt svart. Och jag skäms inte för att vara helt svartklädd och inte ha någon fantasi. Utan... Men är det en del av det också? Ja, men jag vet... Att många tycker att svart är väldigt tråkigt. Mm. Och att det är något man väljer när man inte har någon fantasi. Och för att det är enkelt och bekvämt. Mm. Så kanske visst att det är bekvämt. För jag behöver inte tänka. Jag behöver inte matcha. Jag behöver inte tänka. Men så gillar jag också den siluetten man kan få. När man är svartklädd från topp till tå. Mm. Speciellt om man är ljushårig. Det kan jag tycka att man är liksom blond. Det kan bli som bra kontrast. För vissa funkar inte alls, de bara känner att de drunknar, men jag känner att jag känner mig alltid lite ordentlig, lite uppklädd men ändå väldigt avslappnad. Jag tycker svart är förlåtande. En svart t-shirt kan funka till ganska många sammanhang utan att man tänker så här, vad har du för sån nattpyjamas på dig? Mm. Och sätter jag på mig en aprikost istället så kan jag säga, vad försvinner den där säkerheten och tryggheten som jag hittat i mitt i svarta liksom, mm. uniform eller så här. Men det är ju också en trygghet som du har skapat. Jag blir väldigt obekväm med svart. Mm. Jag tycker det blir lite för allvarligt liksom, eller lite för... Jag har ju extremt mycket blått istället. Mm. Nu, du kanske hade när jag var liten, då hade jag undrat om jag hade svart då? Nej, jag hade en jättekonstig kläder när jag var liten. Jag fattade inte hur jag vågade då. Mm. Jag hade inte velat göra samma sak idag, men jag köpte kläder på loppis, såhär vårmagnet i skolan, tajt massa olika frukter på, såhär konstiga röda tröjor med dragkedjor överallt. Wow. Och så min favoritfärg blå, så jag gott det blivit någon såhär... Har du bilder? Det är det här. Jag ska kolla. Det är så konstigt det som har hänt, för jag tror att mycket har branschen format mig. Mm. Den här liksom, vad man förväntas... Speciellt som kvinna liksom, i industridesign-sammanhang, att du förväntas på något sätt vara ganska androgyn. Mm. Jag kan titta på möbelmässan när vi åker upp, brukar vi göra varje år, på kvinnorna som rör sig och har ganska höga positioner. Mm. Hur de är kortklippta och har svart kostym. Ja. Inget smink, de tar bort alla kvinnliga attribut, ingen nagellack, ingen läppstift, inga smycken. Nej. Och hur det på något sätt blir så här, det är lättare att förhålla sig till männen om du inte har så mycket... tjejighet. Mm. Och visst det är fel, men... Och även när det gäller färg och så. Ja, kommer liksom... Jag tror speciellt jag märkte som inte har så mycket extra pondus. Nej. Jag tycker till exempel min vän Giovanna har väldigt mycket pondus. Så hon kan få friheten att klä sig lite hur hon vill. Mm. För hon tar så mycket plats och så mycket makt ändå i sig själv. Men komma på ett möte... Jag hade kort svart hår när jag jobbade på en designbyrå.
Och ändå kände jag de här, aha, du är tjej, så vi lyssnar inte på dig. Sen tog det kanske ett halvt möte tills man förstod att jag hade massa bra saker att komma med. Och sen nu när jag blev, sjuk, så har mitt hår blivit långt, jag slutade färga det fram tills för en vecka sedan. Och liksom bara så här, försökte komma tillbaka till att det är faktiskt okej att vara, det är okej att vara kvinnlig. Men jag trivs inte i liksom klänning och rosa och kjol och blommigt, utan då blir det sportigt eller så blir det lite manligt eller så. Mm. Du kommer lite hit så vi kan se ljuset. Jag måste ju kolla lite först. Kolla lite först. Som jag hittar något. Du hade det. Gott kaffe. Var det? Vad bra. Var det, brukar du inte göra? Nej, det blir sällan... Du gör jättegott kaffe jämt. Nej, men presskaffe tycker jag kan vara svårt att få... Jag brukar ofta, på jobbet får jag kritik att jag gör väldigt starkt kaffe. Mm. För jag brukar dricka med mjölk. Mm. Men jag vill ändå ha det starkt. Mm. Men han brukar få beröm för sitt kaffe. Mm. Jag får beröm för att det finns kaffe på kontoret. Hemma? Ja, hemma. Så brukar det folk säga, gud vilket gott kaffe du gör. Ja, det är sant. Det är mycket lugg. Har du tänkt på det? När jag var liten. Nej, för jag brukar vilja ha det så starkt så att det blir som en normal kopp kaffe när jag har mjölk i. Därför har jag svårt att dosera kaffe när jag ska dricka svart. Mm. Om jag vet om det blir för starkt eller så. Ja, men då passar det perfekt för mig, för jag gillar det precis så som du gjorde det. Ja. Absolut, det är lite mesigt. Ja, men det är bra. Liksom, titta den, jag klarar inte av färgen rosa då, men kolla det här liksom. Flickigt. Hur gammal var du där? Okej, jag har varit 8 eller 9 tror jag. Wow. Det är min mamma när hon var ung. Wow. Ibland är vi så lika. Så här. Vi har varit väldigt lika hela livet. Och nu. Det är hon när hon var liten? Ja, min mamma. Där är hon när hon var... När hon hade träffat pappa i tonåren. Mm. Väldigt mycket smink, mamma. Jag ska se. De här tycker jag är så fina, såna här fotoautomatsbilder. Wow. När hon var tonåring. Mm. Och det är pappa, eller? Precis, det är pappa. Wow. Hela familjen var ju helt så här färgglad. Det är ju nu finns. Ja, rosa från topp till tå igen. Jag kanske innan du fick börja med val. Nej, jag tror jag valde det. Alltså? Ja, jag tyckte rosa var en jättefin färg när jag var liten. Ja, det var ganska vanligt faktiskt. Eller så trodde jag att jag valde det. Mm. Det kanske inte var så. Brukar du klä upp dig och sådär? Hade ni sådana lekar där ni fick liksom spela roller och sånt där? Jag minns till exempel, jag kunde kolla på nyheterna när jag var liten plutt, höll på att säga. Men när jag var liten med mina föräldrar och så här, jag fattade ingenting. Men jag såg liksom någon som hade en turban på sig eller typ, men det var Arafat. Mm. Någon kort på nyheterna, så det är lite annat. Så jag fick liksom, för det var ganska tillåten. Jag tog någon gammal gardin över med typ massa blommor och sånt. Ah, ja. Jag var med farsan solbriller och hade mig där. Härligt. Jag tror att det var någon fot där i det. Ja. Vi hade... Tyckte om det. Jag kommer ihåg, vi hade en cat som vi hade fått mamma och sy paljetter i för den skulle glittra. Den var ofta... Den som fick ha den bestämde och så var den kastsvärd. Mm. Det var väldigt kul.
och bara inta andra roller. Jag tänker på när vi åt indiskt hos din syster i höstas. Vi har nog kommit tillbaka till det, tror jag. Ja. Då klädde vi ut oss. Vi fick såna, vad heter de, små märken av henne. Ja. Satt i pannan. Sjalar och linda och tubaner. Och... Så det satte igång någonting och började sminka oss. Vi hade båda kajalpenna. Så här, och... Gjorde turbaner och grejer. Det är min mamma i någon fotoaffär. Hon hade en jättebra kamera och tog massa fina kort när vi var små. Sen var det, sen lånade av. Nej. Nej, det där är någon så här, någon så här charterbild. Men sen slutade hon fota också. Jag gillar de där med blixt. Det ser ut som engångskameran och sånt där. Liksom, mm. Ni gör någonting. Jag vet inte vad ni gör. Jennys mormor kör ju fortfarande med engångskameran. Är det? Det är så, jag tycker det är så charmigt när hon kommer där. Den är lite tillknycklad. Vi var ofta klädda likadant också, ser jag. Jag och min syster när vi var små. Hon är ändå 4 år mellan oss. Mm. Är du stora syster? Ja. Ja. Där, jag tror jag gillar att klä ut mig som vuxen. Mm. Jag ville klä mig som mamma. Så hennes skor och någon klänning och så här, låna bilnycklarna och hålla dem i handen och Pippi Långstrump. Mm. jag hade nog inga bilder på när jag klädde mig så där galet. Det mest bilden när jag var liten. Mm. Men så här utflippat. Mm. Här ser jag att det fortfarande mamma som bestämde lite. Mm. Jag har nog inga... Kanske var det här hon hade slutat fota. Mm. Det finns inte riktigt några bilder. Jag tror inte den finns här, men det finns en... Jag vet att jag ska ha en jättefin bild som hon har tagit med sin systemkamera på. Min syster när vi var små. Vet du vad jag menar? När Jessica är ganska liten och så ligger hon uppe på en säng. Så gick du till skolan så här då? Liksom helt, ja, jag tänkte aldrig på det. Så här. Färg, det var kul. Konstiga plasterhängen och så här. Nu ramlade bilden på min mamma. Mm. Nu ligger rätt bra där, tror jag. Så du får egentligen ha en kamera för varje objektiv, om man säger så. Tills jag just nu. Det var någon som var vidare och någon som Någon som är vidare. Det är här. Men är det så man får hantera det? Alltså, istället för en systemkamera med 4 olika objektiv så... Lite det här projektet är liksom, det är lite ur våra händer på ett sätt. Mm. Så att vi... Jag vill inte ta reda på för mycket om minuterna innan. Nej. Och så. Så därmed måste jag komma med en massa varianter. Ja. Om jag normalt sett skulle ha en tanke bakom någonting som går ut såklart i en sån här, så är det en ny riktning så som jag tänkte. Då vet jag inte. Då har man ett syfte, en del, max 2 kameror digitalt. När det gäller så här, alltså jag gillar det på ett sätt. Ja, och försöka hitta något på plats. Och sen, du vet, ni har era begränsningar också, vad ni tillåter och vad ni gillar också. Mm. Så man har och dialogmässigt och allt sånt. Så man har alltid lite mer på vad vi kan göra utifrån det. Såklart så kommer ju man ha en till omgång då med där och så där ni också var delaktig och ni är okej med att ta in just när det gäller konversationsmässigt. Ja, just det. Ja, så det är inte helt ur era händer. Nej. Men det är också delaktig. Nej, men jag tyckte det lät som ett otroligt projekt när Davor berättade, så det var liksom... Det var ingen tvekan. Nej, verkligen inte. Just det han sa också, ni behöver liksom inte förbereda er. Ni ska bara liksom, ni ska bara vara. Det är inga hemma hos reportage liksom. Ja, men jag tycker det är skönare det än att vi kommer hem till er och så vi dokumentera hur det ser ut där ni bor. Det blir ingen så här hemma hos reportage. De här hittade jag. Det här tror jag i alla fall är...
från när vi fotade i England. En väldigt mycket yngre och långhårigare variant av mig. Ja. Det är något annat sånt. Vem är personen bredvid den? Jonathan heter den. Jonathan. Vill du ha lite mer kaffe? Ja, tack. Det är mitt möte med polaroidbilden. Det var de här gångerna när vi tog såna lekbilder liksom. Ja. Han är en ganska stor fotograf för det. Jag tror han jobbar mycket inom modebranschen. Mm. Harry Lambert heter han. De här är ju jättefin färg och mycket kontrast och allt sånt där. Jag undrar om det är... Ah, just det, Fuji. För då var vi i en studio, den som fanns på skolan. Mm. Och sen när de där bilderna skulle fotas, då var ju mitt lilla studentrum. Mm. Då var det en annan kille. Jag jobbar för Getty Images idag, tror jag. Jag tror jag såg det på den här fina tjänsten LinkedIn. Just det. Där var det mycket svårare att få till ljuset från honom. När vi liksom... När var detta då? Var detta... 2005 måste det ha varit. Mm. Så det är nästan 10 år sedan. Men det är ett roligt minne. Oj, hur regnade det? Mm. Vill du se resten av lägenheten? Ja, det är det. Sen kom min rastlöshet. Nu har vi varit i vardagsrummet så länge. Jag har verkligen sjunkit in. Kan vi gå vart som helst inne? Vad som helst. Kan vi gå ända dit? Inga begränsningar. Nej. Då säger vi att vad Niklas ägnar sig åt. Är den kopplad till? Jag tänkte precis det. På TV:n? Ja, det är den. Så. Det är lite skönt ändå. Jag vet inte. Vad tycker ni själva om den här? Jag tycker vi lyckades få till det väldigt bra. Ja, jag tycker att det här är en av de mest kreativa platserna i lägenheten. Sen är inte det här någon bra arbetsställning. Nej. För det går knappt på plats med benen här. Men hur har ni löst det? Att Mika så masserar mig på axlarna när han kommer över till jobbet, för då har jag suttit så här. Jag får massage på jobbet som en arbetsförmån och så får prova det hemma. Jag får prova så jag sitter här. Ja, det är precis nästan. Mm. Och nu är du längre. Ja. Så att... Vad tänkte du att du måste ha något i den här lådan? Och så? Det är lite häftigt när man drar ut det här. Ja, jag gillar det. Och sen ser man det här. Mm. Men det här använder ni båda? Ja, i huvudsak Jenny. Så här använder jag det. Jag använder det som dataställ för att titta på till exempel Formel 1 och sådana stora bördan. Det var ju så att jag hade mycket mer saker som jag kände att jag måste ha i närheten så jag lätt kan liksom komma åt dem om jag vill inspireras av saker. Men du hade inte lika mycket pyssel. Jag tror vi kunde, det är väl 2 grejer i den här lådan som är dina. Och sen är det mina små samlingar liksom av... visitkort eller gamla gratismagasin eller något annat jag samlar på. Så det är... Jag har väldigt lätt för att slänga saker. Och det blir så. Det är väl någonting dumt egentligen när det just kommer till inspiration och så. Ja. När jag ska flytta så är det lättare att slänga saker än att packa ner det. Många så kan inte jag göra. Det blir väldigt rationaliserande så. Du som min sambo, det tycker jag. Alltså. Men jag är glad att Jenny inte är så. Mm. Och då får man alltså väldigt mycket fint. Oj, den var... Visst är den nu? Lite... Den är ju ingen liksom dyrbar historia. Är det film i den nu? Nej. Okay. Det tror jag inte att det är. Men där är det fästet till de blixtarna man kunde köpa som 3-pack på den liksom avlågliga tegelstenskamera som jag pratade om innan. Jag tycker det är så fint med symbolerna. Och den är väldigt plastig, men ändå... Är det plast? Nej. Det är aluminium. Mm. Jag tänker på här. Det är väldigt liksom plastiga detaljer. Men det är ändå de gamla klicken. Så här. För mig är ljud väldigt, väldigt viktigt. Går vi på någon second hand och hittar en sån gammal borstad, sån gammal... Det är väl aluminium, kanske? Jag vet inte. Gamla stereoenheter. Ja, det är nog aluminium. Ja, borstat som. Och trycka på de knapparna så brukar man ha en liten färgkodning så låter det dunk. Mm. Och hur man
rätta liksom reglagen för volymen. Det är som en, man känner att det är en motvikt, det är en sån tyngd. Det är sån, jag tycker det är, jag blir alldeles såhär, åh, jag vill köpa, jag vill ha den här, jag vill samla. Det är som första gången jag hörde den kameran, den gamla, den lädriga. Och jag fick en liten ny, liksom inget särskilt. Men sen när jag såg liksom, framkallningen i sig och liksom, hela allt, så jag gillar processen här. Jag kände direkt när du bara tog den testbilden hur man direkt ställer sig så och bara, du vet, man bara väntar. Mm. Och det är så skönt att vänta på någonting. Det gör man inte längre. Det är ingen som har tålamod att vänta på något idag. Mm. Det är liksom, jag kommer ihåg när vi var små och man, vi ska åka från Sundsvall ner till våra kusiner och västar. Liksom. Mm. Vi visste att det tar 4 timmar och vi ska sitta i baksätet. Det fanns liksom, ja, Gameboy hade vi. Wow. Man visste att den, vi körde på eftermiddagen. Nej, men vi hade inget sånt. Men vi körde alltid på eftermiddagen, fredag eftermiddag ner till, ner dit och så söndag eftermiddag hem. Så om man visste att så fort det blir mörkt ute så skulle du aldrig se någonting på ditt Gameboy. Då visste du, då skulle du sitta där i 4 timmar och bara liksom fokusera framåt. Mm. Man var bara tvungen att vänta. Idag så slänger föräldrarna tillbaka den där iPaden och så här, titta på film eller spela spelare. Så här. Barn kan inte vänta idag. Jag kan inte vänta längre heller. För man är van att allting, så här, om en sida inte uppdateras på 4 sekunder, då sitter man där och så här, kom igen, varför funkar internet nere? Det är någonting liksom. Man har tappat allt kring att vänta. Jag tycker saker tappar så mycket själ också. Det kanske låter så här klyschigt att säga, men för mig är alltså de där åren när jag var liten, det är så mycket minnen jag har som jag inte, så här, som jag inte vill riskera att så här, tappa. Jag tycker det kan bli så tråkigt när allting är nytt. Skulle jag bara ha saker som jag köpte de närmaste 5 åren, jag hade inte trivts eller känt mig hemma eller så här. Sånt här görs inte längre som på den här gamla radion som jag hittade för en 50-lapp på en loppis. Som heter Party Boy 700. Bara det får mig att le varje dag jag sätter mig här. Sen går den går knappt att använda. Det är jättesvårt att reglera volymen. Det blir jättehögt eller jättelågt. Men liksom, det spelar ingen roll. Det är väl det jag menar med att vi inte är så, vad heter det? Funktionella, eller vad sa jag förut? Ja, vi är inte så, ja, funktionella tror jag ordet är. Men praktiska, sa ni också. Ja, praktiska. Inte praktiska. Nej, praktiska är vi inte heller. Dysfunktionella. Inte praktiska. Men planera. Det är en av dem. En kan planera. Jag kan planera. Det låter som ett perfekt par. Skulle bara se oss virra runt på stan. Ingen visste någonting. Nej. Nej, jag tänker så när jag sitter här nu och tittar. Det är ganska mycket som är mitt. Mm. Det är det. Jag kommer med sån här, den var med i boken till exempel. Det är en sån, det är ett fint. Det visste, och det roliga var att du hade sett den på affären där jag köpte den. Du var där en halvtimme innan. Mm. Och så skulle jag möta dig efteråt, så skulle jag bara gå förbi den här affären. Och så ringde jag och sa, du, jag har köpt en grej. Och var den mörkgröna lampan. Mm. Bara, ja. Och idag kan jag uppskatta den, men då tänkte jag så här, du betalar väl inte 1,8 för den här plastlampan? Nej, 800 betalar jag. Okej, ja, det kanske var. Men idag kan, 2, idag kan jag uppskatta den, speciellt den här matta svarta sladden som är lite så här, samma känsla som min gamla dator. Mm. Och så när man tänder den så är det lite fin så när du förklarar att den ska inte lysa upp ett rum, den ska lysa på objekten som ligger här. Mm. Nu är det lite för mycket saker där, men... Det är de här franska bröderna då, som var väldigt poetiska i sina. Mm. Ni kan gissa vems med vems, tror jag, eller? Precis. Det är väldigt... Jag tittar på den svarta här. Tack. Men jag faktiskt... det är svårt ibland när man pratar med människor så som du försöker göra. Liksom, och på ett sätt så har ni samlat mycket av era... saker, personer, saker här en viss del. Mm. Sen är på andra hem, de är lite väldigt utspridda ibland från går och rotar lite efter dem. Och de har dem inte framme lite på samma sätt, förutom de här fotalbumen då. Mm.
Men så en sån här liten grej kanske som betyder väldigt mycket, så ligger i någons låda så här. Ja, just att man döljer det lite grann, eller det, ja, det är privat här. Man glömmer bort det eller något sånt där. Men det här är verkligen enkla ting. Ja. Så, här och där. Ja, precis. Jag tror inte den... Här vill jag ge dig rätt mycket cred. För att du låter saker och ting vara framme och liksom tänker på att det ska synas så vi kan använda det. Och även att den lampan hade inte funkat på det ljusa träbordet liksom, utan det behövdes den mörka teakbyrån och den bruna krukan med liksom, lite plotter och sånt för att det skulle kännas lite mörkt och härligt. Jag tycker de färgerna funkar väldigt bra. Extremt bra. Och det är väl så... Annars är vi kanske inte så mörka. Nej, vi är inte det. Nej. Men det här blir ju bra med teaken och så. Och det är väl det, jag förlitar mig väl lite grann på dig när jag sitter på Blocket och bara scrollar så här och så här, ah, här är en gammal, liksom, en gammal fransk lampa eller en gammal svensk möbel liksom. Jag ringer och köper den. Och så förlitar jag mig lite grann på att du ska hjälpa mig att komma på hur fan vi ska använda det liksom. Är du bra på sig sammanhang? Ja. Extremt bra. Mm. Sen kan jag känna så här just nu, det här hemmet, hit är det inte många som får komma just nu, för att så här, jag tycker inte att det representerar oss, och för mig är det nog ganska viktigt att när någon kommer hem till mig så är det en person som jag känner att som jag och Davor pratade om förut, att man känner så att det man litar, alltså att man känner någon slags godhet från den personen. Mm. Jag vill inte ta folk in i hemmet som jag vet inte kanske vill mitt bästa. Mm. Ytliga bekanta som så här, går runt och bara snokar. Och frågar vad allting jag köpt någonstans och inte säger att någonting är fint. Sen när Giovanna och Davor kom hem till oss första gången, då var det så här, ni får jättegärna komma tillbaks. För de gick runt och spontant bara, wow, vad fint, vad ni köpte här, vad roligt. Och men åh, det är alltid kul att få lite så här uppskattning. Jag tycker det är väldigt svårt annars att kom in, titta, det här är jag. Jag vill gärna känna så här att där jag bor, att det är liksom att man känner så här, men här bor hon. Det här är verkligen hennes grejer. Medan du, det spelar ingen riktigt roll ibland. Nej. Så här, du kan bo, det är sak samma, du är du. Du bryr dig inte så mycket om hur du ser runt omkring dig. Nej. Och det kan jag bli lite så här avundsjuk på, för att mitt förhållande till mitt hem är mycket mer komplicerat. Det är så här, jag vill att det ska kännas jag. Så därför måste den som kommer hem till mig, jag måste verkligen välkomna den personen för att den får se allt. Mm. Och just nu så representerar inte det här hemmet mig eller oss. Mm. Det har blivit så mycket så här, nödlösningar och så, små installationer där saker känns bra. Så här, ni får titta här. Blunda, tänk inte på det. Och jag tänker, det här är vi just nu är vi en av de mest kanske personliga ställen just nu. Sovrummet. Mm. Jag är tacksam för att du får vara här. Men när jag tittar på en sak, det jag uppskattar under den tiden jag varit här är att ni berättar hur ni förankrar er till saker och ting. Det ger mig en inblick i, jag gillar det. Mm. Oavsett om det är en sak som kostar 8 spänn eller vad det nu är. Jag blir liksom. Du är bättre på att så här prestigelöst placera ut saker. Jag kan känna, ja, jag tycker verkligen det. För mig blir det ofta så att jag bygger upp en miljö som att det vore en butik. Jag kan hålla på så här. Nej, den ska linjera med den svarta och stå för där och så här. Och nej, de stod bredvid varandra, det blev inte bra. Jag vill nog flytta på, det blev för mycket färg där, jag ska sprida ut det och så här. Försöka hitta så här linjer och... Jag gör inte som du där. Nej, jag ställer det där. Jag har köpt någonting. Så. Enklast möjligt. Ja, men det är så här. För det blir lite som att leva... Och kommer jag använda mest? Det kommer vara den här. Då ställer det sig jag når det. Det blir lite som att leva en kuliss ibland. Att jag, så här, jag begränsar mig själv för att jag orkar inte dyka ner i den där lådan. Där har jag ställt så mycket annat på för att jag vill kunna se det. Och då... Men det, blir det liksom... Där är det ju tvärtom. Juxigt. När jag kom hem till dig första gången. I Kalmar då, det var ju, Jenny bodde i Kalmar när jag träffade henne. Då var det så här, shit, det här är ju som att komma in i, alltså som om det vore ett reportage om någon som är riktigt, riktigt framgångsrik i vår bransch. Alltså det var liksom,
Det var genomtänkt, men det var inte pretentiöst. Mm. Och det var ju det jag verkligen gillade med ditt hem. Det var liksom, det var personligt, men det var under såna, liksom, det var organiserat personligt, liksom. Mm. Det var dubbelt så stort än hur vi bor idag, två. Ja. Så det kanske, det jag gillar med dig är ju just det här, hur du tänker på allting. Hur det känns och hur det ska liksom upplevas. För 99% av tiden så rör man inte grejerna, utan de står ju faktiskt mest. Så vi använder ju inte markers varje dag liksom, i vårt liv. Så. Medan jag kanske hade ställt dem någon annanstans för, just för att jag inte använde dem. Men eftersom du plockar ihop det så att det ska vara trevligt att titta på. För vi såg ju den där, vi kommer se det väldigt mycket. Så blir det en väldigt... Det betyder väldigt mycket för mig när någon har lagt ner den tiden att göra någonting bara för att det ska kännas bekvämt och bra. Liksom. Så där tror jag vi... Även där kompletterar vi varandra. Nej, men det är så. Jag gör det inte för någon annan. Nej. Och därför är jag så svårt att bjuda in någon i det här, så här, den sanna bilden. Mm. Det kan låta jättekruxigt. Liksom, men om jag hade möblerat eller haft saker så som... Eller på något så här ytligare sätt. Mm. Då hade det varit så mycket lättare att ha folk i sitt hem. Se dem kring. Men nu blir det alltså personligt för att jag begränsar mig inte så mycket. Jag har liksom visst att en del saker i lådorna, men det här är två små figurer som jag har haft sedan jag var liten. Och de ligger liksom längst fram i lådan så att jag ser dem när jag öppnar. Och sen kan det vara så också, jag tycker de är så fin till färgen på den här gamla besticklådan som är i plast. Ta fram dem ibland. Är det nog mer att jag bygger upp så här, varje liten grej i en egen miljö? Så att så här, när jag öppnar så ser jag så här, mina gamla klistermärken. När jag var liten sitter där och så här. Nu har de hamnat under här, men så här. Just det. Så här borde livet vara. Friendly messages. Det är så mycket armbågar och så mycket hårdhet. Så här. Jag framställer mig som så här, ett psykfall nu som sparar på allt från när jag var liten. Och så här, jag vill inte bli stor. Men... Jag tycker det är fint att ha kvar sådana liksom, minnen och saker. Mm. Och så tycker inte jag att jag liksom hordar eller har för mycket grejer. Vi ramsar ganska ofta. Liksom, men det är alltid något som det är en relation till. Det är ett finger som jag göt när jag pluggade i USA. När vi fick testa att gjuta saker. Vems finger? Mitt finger. Jag tror det är det här fingret. Yes. Du får ligga där. Det är mammas gamla filmisar. De får ligga där. Så då har jag liksom allt runt omkring. Jag tror det är den här rastlösheten och att liksom rotlösheten. Jag har flyttat säkert varje halvår sedan jag var 20 år. Det är sedan jag var 18. Vad är det nu? Jag kan inte räkna. Jag är 34 i november. Mm. Hur många år är det? 17. Mer än 16 år. 18 till 28, 10 år, 29, 30, 30. Och bytt hem och bott i andra hand och liksom, det har varit väldigt mycket. Och bytt land så många gånger. Fram och tillbaks till England till exempel. Så det är nog rastlösheten och rotlösheten som gör att jag behöver de här sakerna. Små sakerna. Som påminner om någonting annat. Mm. Så jag bygger upp mycket minnen från personer och saker jag har fått och vill ha det nära. Jag har ett av mina absoluta favoritfoton hänger. Jag kan plocka loss det. Och damma av det lite mot byxkanten. Där är jag och min syster och min mamma när vi var små. Jag vet inte vad det är med den bilden, men jag blir så rofylld när jag ser den. Det är ju så fint hur man ser där någonstans, där de här två öarna med liksom, beklädda med grönt och med träd. Just. Där är någonstans här, där är utloppet till, liksom, där tar det aldrig slut när himlen möter horisonten. Sånt där. Jag måste bo nära havet. Jag kan inte bo någonstans in i landet. Mm. Vad är det här någonstans? Jag tror att det där är Nynäshamn. Mm.
Och så bara kommer en segelbåt där, så här, perfekt in i bilden. Och det är ett bra minne. Visst är den. Jag tror det är någon som kan heta något röd klöver. Det är en sån växt som sover och vaknar, så att vid 8 så har den liksom vikt ihop sig. Då tänk, eller 8-10 kanske det är på kvällen. Då tänker jag så här, nu har blomman lagt sig, nu ska vi också göra det. Och så vaknar den på dagen. Och så. Tycker det är roligt. Det känns som att den är mer levande än de andra växterna. Vi kanske borde visa vårt avokadoträd. Ja, det är ju faktiskt lite av en snackis. Den här. Det är ju, ja, du får berätta om den här igen. Det är din var, det är bara, ja. Alltså, det är en avokadokärna som jag planterade. Precis när jag blev sjukskriven i en sån konservburk. Då snittar man den, lägger ner den i jord och täcker över lite. Sen stod den och såg ganska tråkig ut, den här burken i fönstret, i en månadstid. Så jag ledsnade och hällde ut den. Då ser jag att den här spricka upp och börjar gro. Så planterar jag om den. Och nu har det gått 2 år.